Hej, Julia heter jag. Jag är alumn från språk, textbearbetning och digital kommunikationprogrammet vid Högskolan i Halmstad. Just nu sitter jag i Göteborg i min lägenhet och jobbar därifrån. Jag jobbar just nu som kommunikatör på Byggföretagen i Göteborg, så inom byggbranschen. Det bästa med utbildningen var att få utveckla mitt skrivande. Jag har alltid älskat att skriva, så det var väldigt roligt. Men sen var det ju också jättekul att få mer kunskap om just textbearbetning och kommunikation. Och sen är Halmstad en fantastisk stad att bo och leva i och också en väldigt bra studentstad. Till dig som ska plugga detta programmet eller funderar på att göra det så skulle jag väl vilja ge tips om att vara nyfiken på allt och ta till sig så mycket som möjligt av den bredden som programmet erbjuder. Man kan förhoppningsvis hitta under tiden vad man vill göra sen eller vilken inriktning man vill gå. Det var speciellt bra för mig eftersom att jag inte riktigt visste vad jag ville jobba med efteråt och det kunde jag liksom komma på under tiden. Något som jag har tagit med mig från utbildningen är just att jag har fått utveckla mitt skrivande. Det är något som jag gör varje dag. Jag producerar mycket innehåll till olika kanaler, sociala medier och webb, debattartiklar med mera. Men jag har ju också tagit med mig mycket som vi läste om kommunikation och digitala koncept till exempel. Så det är en stor fördel för mig i mitt jobb idag. Jag har alltid gillat både svenska och engelska som ämnen i skolan, men jag valde svenska språket som inriktning just för att jag nog upplevde att det var en mer utbredd arbetsmarknad just här i Sverige. Och jag visste att jag ville leva och bo här i Sverige, så att då valde jag just svenska språket. Och sen, ja, jag visste ju inte riktigt vad jag kanske ville jobba med, men jag tyckte att det var en väldigt, väldigt bred inriktning. Så att, jag kunde komma på allt eftersom vad jag ville jobba med helt enkelt. Något som jag tyckte var extra bra under utbildningen var just praktiken. Den tyckte jag nog var en av de roligaste och viktigaste sakerna i programmet. Där får man ju verkligen sätta sina kunskaper på prov och göra praktiska saker. Och en jättebra bra grej för att veta vad man vill göra sen, men också för att kanske knyta kontakter inför framtiden. I framtiden så vill jag gärna fortsätta jobba med kommunikation på olika sätt. Jag älskar ju att skapa content och att skriva framför allt. Det tycker jag är jättekul. Men jag har också ett stort intresse för böcker och läsning. Så det hade varit en kul grej att jobba med i framtiden. Antingen på bokförlag eller som författare. Så att ja, vi får se vad framtiden har att ge.